En automata är i alla fall i slöjdsammanhang så är det en trämaskin som gör något mekaniskt och så ska det röra på sig på olika sätt. Och det behöver inte fylla någon funktion förutom att det är roligt att bygga och kul att leka med. Det är en automata. Det finns andra ord också. Automata, automaton. Jag kallar det här för täljdmekanik eftersom Per Heldorf som jag har gått kurs hos, han kallar det för täljdmekanik. Och det är precis det är. Det är mekanik fast i trä. Så. Så som exempel, det här är en väldigt enkel automata. Och den har som ett vevhus här, eller en trälåda. Och så är det en vev här på sidan. Och när man vevar på veven så händer det saker. I det här fallet så snurrar hjärtat och målet runt. Och hoppar lite upp och ner. Så. Och det kan man göra på massa olika sätt. Det här är ganska enkelt. Det är bara ett vevhus, en låda. Och så är det en pinne som går rakt igenom. Kallas för axel. Och de här grejerna, de här så att säga hjulen. Som inte går som vanliga hjul. De kallas för kammar. En kam, en axel. Och de här får då de här grejerna att röra på sig på olika sätt. Det är en automata. Och det kan man ju leka med på olika sätt. Man kan få saker att se ut på vissa sätt. Här är det en larvautomata. Ser att den ser ut som att den ringlar sig. Och sen kan man hålla på och göra lite mer avancerade mekaniska grejer också. Och bygga ihop allting så att flera coola saker händer samtidigt. Det här är så kallat Geneva-hjul. Och varje gång jag snurrar på den här veven, snurrar här nere, då går hjulet där uppe ett hack. Så det krävs 6 varv för att det ska gå ett hack. Det kan man ju stoppa in på något sätt, att det hackar sig fram. Skulle någon figur kunna hoppa fram eller någonting? Eller man kanske ska göra någon film med det. Och här är lite ännu mer avancerat. En polhemsknut. Det är en av det finns ingen gränser för vad man kan hitta på med det här. Så fantisera loss, hitta inspiration på nätet och ha kul!